Kväll. Vi får ofta ganska många frågor. Allt ifrån vad ska jag välja för linje på gymnasiet till jag vet inte om jag har träffat rätt tjej och ska förlova mig med henne eller om det är så att jag bara ska göra något helt annat med mitt liv mitt uppe i karriären. Och sen får vi massa olika typer av frågor och istället för att vi är kanske 300 här ikväll, istället för att vi skulle ha 300 enskilda samtal så tänkte vi att vi har ett öppet samtal här framifrån och så får ni liksom lyssna på det. Och tänka att några av de här frågorna kanske angår just ditt liv och annars är det någon annan som har velat veta någonting. Är det så att du tycker att något är lite oklart och tänker att jag skulle vilja ställa en lite förtydligande fråga eller någon annan fråga, då kan du mejla under samtalets gång. Till min mailadress. Ingen spam nu, inga semesterbilder, utan jag vill bara om det gäller det här. Den kommer på skärmen där, erik.andersson@philadelphiakyrkan.se. Och sen tänkte vi att vi gör nästa vecka gör vi samma grej. Och då har vi inte riktigt valt tema. Så man kan också mejla in om man önskar att vi ska kretsa samtalet kring något speciellt tema, så gör vi det nästa vecka. Jag läste någonstans att vi människor gör ju flera tusen val varje dag. De flesta av de här valen gör vi helt omedvetet. Alltså man gör det man brukar göra. Man vaknar, direkt går man in i duschen och sen så äter man havregrynsgröt varje morgon. Det gör jag till exempel. Sen ibland i livet så kommer man ju för situationer där man inser att nu kan jag inte bara gå på autopilot. Nu ställs jag plötsligt inför ett helt nytt val. Här har jag inte varit innan. Jag har inte valt i gymnasiet tidigare. Eller jag har inte fått två jobberbjudanden innan och kunnat välja vilket jag ska välja. Eller vad ska jag göra med min tid och min energi? Eller vem jag ska liksom leva mitt liv med? Och vid de där valmöjligheterna ställs ju alla vi människor då och då. Och det har vi tänkt att resonera lite till att börja med. Niklas, jag vänder mig till dig. Hur ska man välja riktning i livet? Alltså jag tänker, livet består av massa olika valmöjligheter. Hur ska man tänka kring alla de möjligheterna? Alltså om man till exempel sitter här och ska välja gymnasielinje. Vad ska man göra med sitt liv? Man funderar på högskolan. Man funderar på vad man ska jobba med. Yrkeslivet är långt. Hur väljer man rätt? Kan inte du börja resonera kring det? Hur väljer man det? Jag ska säga så här, Erik, bara. Om vi vänder lite på det här. Nu, det jag säger då är ju helt präglat av det jag har läst om Jesus, hur han vägleder människor. Hela min kodning, så ni vet vem jag är, vilka svar ni får, utgår ifrån den grunden. Jag inser att när Jesus möter människor så frågar han ganska ofta, vad vill du att jag ska göra för dig? Och jag tror att ibland stuvar vi undan vår egen vilja, vår egen dröm. Men det verkar som att Jesus gång på gång kallar fram det människor vill. Det finns en lam man, han heter Bartimaeus, sitter utanför ett ställe som heter Jeriko. När han förar att Jesus kommer gående, då höjer han rösten och vrålar. Jesus, Davids son, förbarmar dig över mig. Och folk säger, nu får du lugna ner dig. Men Jesus kallar fram den här Bartimaeus och så frågar han, vad vill du att jag ska göra för dig? Det är ju en jätterisk. Tänk om Bartimaeus hade sagt, du, jag vill bli stenrik, få det största huset i stan. Och sen önskar jag att du tar livet av lite folk här som har stört mig. Ni vet, Jesus verkar ta den risken. Mm. För om du inte vet vad du själv vill, så är det ibland mycket svårare att förstå vad Gud vill. Och det verkar som att Gud har en genuin respekt för dig och din person. Så det är det första jag vill säga. Vad vill du själv? Jag brukar ofta hänvisa till ett bibelord som står i Filipperbrevet kapitel 2. Därför mina kära, så här står det. Därför mina kära, arbeta med fruktan och bävan på er frälsning. Inte bara som när jag var hos er, utan ännu mer nu när jag är långt borta. Om man har kommit så långt så tycker man det här känns lite osäkert. Arbeta med fruktan och bävan på er frälsning. Det är som ingen sitter säkert, ni vet. Vem hänger löst? Ja. Men sen säger han i nästa andetag, ty det är Gud som verkar i er så att ni både i vilja och gärningar förverkligar hans syften.
Då verkar han säga nästa andetag, för när du vet vad du vill och när du gör det du tror är rätt, då kommer Gud förverkliga sina syften. Jag har alltid tänkt att de här två hör ihop. Det ena är, arbeta med fruktan och bävan på din frälsning. En grundläggande respekt för Gud. Gud har en tanke för mig, det finns en plan, måtte jag hitta rätt. Å andra sidan, våga lita på att Gud arbetar genom det du vill och det du tänker. Så när jag möter unga människor som säger, vad ska jag göra med mitt liv? Då är alltid min första fråga, vad vill du själv? För min tro är att Gud alltid samverkar med oss människor. När jag blev kristen, jag gick i gymnasiet när jag kom till tro. Så under många år var min största skräck att bli missionär i Afrika. Jag tänker, ja, det är varmt, det är långt bort. Numera kan jag tycka det är attraktivt. Ni hörde, november är inte min tid. Men... Och så inser man, varför skulle Gud skicka mig till Afrika? Alltså, vad har han för glädje av en motvillig missionär som bara vill åka därifrån? Men då insåg jag att jag har hört ganska många människor som i kyrkan har klivit upp och sagt så här, ja, jag vill inte bli pastor och nu är jag det. Då tänker man, men bli busschaufför istället då? Alltså, av vilket skäl ska Gud plåga människor att man alltid ska känna att det jag absolut inte vill, det vill Gud? Det är som att Gud hela tiden går liksom emot dig. Ibland tror jag att han gör det när jag går fel, men för det mesta är min tro. Han har skapat dig med en genuin uppsättning, drömmar, förmågor, kreativitet, begåvning. Det finns där av ett syfte. Han vill att du ska använda det. Han vill att du på något sätt ska upptäcka vad han har lagt ner för rikedomar i dig. Våga ta det anspråk och så gå. Och så tänker jag så här när jag inte vet. Nej men Gud, det här tror jag är rätt. Och om jag är fel ute, stäng dörren för nu kör jag. Så har jag tänkt. Sen ska jag säga en sak till då. Jag har sagt många saker redan. Du får avbryta när du vill. Nej, men det är, så länge levererar du, höll på så här, så kommer vi låta dig prata. Tack. Jo, men sen ska jag säga en sak till som jag upptäckt när jag läser Bibeln. Det är att Gud, jag är väldigt intresserad av att göra rätt. Det är ju så i vår kultur. Jag vill inte göra fel. Har jag rätt kläder, beter mig rätt, så har jag rätt grejer. Ni vet, har jag rätt utbildning, väljer jag rätt fru, rätt man. Hur ska det här bli rätt? Min uppfattning är att Gud verkar mer intresserade av vilka vi är än vad vi gör. Det är nog okej ibland, tänker jag, att Gud låter mig misslyckas. För det gör mig till en bättre människa. Förstår ni hur jag tänker? Ni vet, de här människorna som aldrig har misslyckats med något, de är bedrövliga. När vi var, jag kommer ihåg den här sången vi sjöng när jag höll på att säga när jag var i din ålder en gång för länge sedan. När man var tonåring och man ville stärka sitt självförtroende. Det är inte lätt att vara ödmjuk när man är en sån stjärna som jag. Jag speglar mig ofta och gärna. Och jag ser bättre ut dag för dag. Men man inser att... Det var en hit på den tiden. Nästa vecka kommer Niklas rappa. Nej. Så att du är med någon kompis. Nej, men jag vill bara säga, alla människor brottas med dåligt självförtroende. Man försöker stärka sig. Alltså att misslyckas gör vi allihopa om man försöker sopa ihop saker. Någonting av det där är också bra för vår personlighet. Mm. För det gör oss lite mer ödmjuka, lite mer lyhörda för andra. Lite mindre självupptagna i bästa fall. Men jag vill säga så här att jag tror att det Gud är mest intresserad av det är, vad finns i ditt hjärta? Mm. Vad är du för sorts människa? Sen kan du vara pastor, du kan jobba med som lärare, du skulle kunna vara sophämtare, busschaufför, läkare. När du nu är i de här rollerna, vad är du för sorts människa då? Och jag brukar ibland tänka, det kanske, det här är väl lite att gå långt, men ibland tänker jag att det kanske är så det är också när man söker efter någon att leva med. Tänker man, vem är rätt för mig? Ibland tänker jag, ganska många kan vara rätt. Men frågan är, vem är du? Är du rätt för någon? Är det rätt i ditt hjärta? Hänger ni med? Och jag tror man behöver brottas med det där lite grann. För vi är så uppdragsfokuserade. Jag ska göra något, jag måste bli något. Ni vet, vad ska du bli när du blir stor? Den frågan man har. Åh, vad pluggar du? Vad ska du bli sen? Jag har ju pratat med det med flera redan ikväll om det där. Och så inser jag, Gud är kanske inte bara intresserad av vad vi jobbar med, utan
Vad händer i ditt hjärta? Vad händer i din själ? Hur blir man då en person som, oavsett vilken miljö man befinner sig, blir en person efter Guds hjärta, som du sa? Ja, men då tänker jag att det är där det finns en skillnad på mig och Gud, därför att det är Guds grej. Jag tänker så här, Gud, min horisont är väldigt begränsad. Jag kan se ett antal år bakåt i tid, jag kan ana lite framåt, men jag har ingen aning om vad som händer nästa år. Om ett år från idag, kommer jag ens att sitta här? Lever jag fortfarande? Vet alla de här frågorna som man väl tänker är självklara. Vad kommer jag utsättas för? Vad kommer hända med ekonomin i världen? Kommer det komma någon sån här stor epidemi? Vi vet ju ingenting. Så jag har liksom tänkt så här. Att vara människa, det är att inse sin begränsning. Jag vet en del, men ganska lite. Och ju mer jag lär mig, desto mer inser jag att jag inte kan. Så ju äldre man blir, desto mer okunnig känner man sig. Man har upplevt mycket och inser att jag har upplevt väldigt lite. Jag var ju otroligt erfaren och klok som 20-åring. Får man ju säga. Så tänker jag så här att det jag har valt, det är här min tro kommer in i bilden. Det jag har valt är att tänka att mitt liv är i Guds hand. Och han ser och vet oändligt mycket mer än jag. Så jag brukar ägna mig åt att emellanåt liksom placera mig där. Så när ibland när jag ska somna så brukar jag be den här bönen. Det är en bön som Jesus ber innan han dör, men jag tycker den är bra. För vem vet om man vaknar upp imorgon? Har ni tänkt den tanken någon gång? Då blir jag så här: Fader, i dina händer överlämnar jag min ande. Då säger jag att, och då vet jag, nu släpper jag taget. Och ni som inte kan sova, ni vet, vad beror det på? Att ni inte släpper taget. Det bara snurrar på kontoret. Släpp taget. Vem ska ta hand om det här då? Gud. Och då tänker jag, jag har övat mig ett helt liv på att släppa taget om saker och ting. Mm. Sen betyder det att jag lämnar inte mitt ansvar. Det har Gud gett mig. Han har liksom utmanat mig. Och stå på dig, vet vad du vill, ta ansvar. Många gånger har jag sagt, gode Gud, lös det här. Då tänker jag ibland att han liksom flinar och säger, nu får du väl ta ansvar själv och lösa det. Och så inser jag, ja, det får jag göra. Men jag tänker mig att jag har kapitulerat. Fattar nu hur jag menar nu inför Gud. Jag säger, Gud, forma mig. Låt alla upplevelser jag går igenom få någon sorts betydelse för mig. Jag tror inte att allt som händer är Guds vilja, men allt som händer kan Gud göra något av. Även det som är smärtsamt och som är svårt, som jag vet är direkt emot Gud och som ibland drabbar oss, det kan Gud på något helt fantastiskt sätt ändra färg på, så att det också för mig blir någonting värdefullt. Hänger ni med? Men om man då försöker sitt bästa, man strävar och man kämpar till exempel för att komma in på en utbildning eller få det jobbet och hamna där man önskar i livet, och så kommer man inte dit. Ska man då se det som att Gud stänger dörren? Ska man se det som att man har liksom valt fel från början, eller ska man bara gilla läget och välja något annat? Det här är ju 10 000 kronor, eller 10 miljoner kronors frågan får man väl säga då. Det går ju inte att svara på ett sätt, därför att vi alla människor är helt unika. Mm. Så om du frågar mig personligen så tänker jag så här, om du verkligen vill, ta i lite mer. Mm. Om du verkligen vill in på din utbildningen, ja, men plugga upp dina betyg då. Nej, men det är så jobbigt. Jaha. Alltså, hänger ni med? Jag skulle säga så här, att jag tänker att Gud har gett oss ett enormt förtroende. Och att tro på Gud betyder inte att jag släpper förtroendet. Det ökar, tycker jag, istället. Så när jag ibland har varit på olika ställen i världen och ser hur människor har det, så tänker jag, men god Gud, länge kan du acceptera det här? Så tycker jag Gud säger, ja, men nu har du sett det. Mm. Vad gör du? Alltså, jag får något tillbaka. Så jag tror att Gud har gett dig ett enormt mandat, ett enormt förtroende. Och du har också fått en begåvning som är mycket större och mycket starkare än du förmodligen själv vet om. Du har förmodligen talanger du inte ens har upptäckt än. Våga tro att Gud har gett dig så mycket. Och om du känner, jag vill verkligen det här, då skulle jag uppmuntra dig, ge hjärnet för att få se det gå i uppfyllelse. Jag vill bara fortsätta uppmuntra dig. Och om du tänker, men det är så trögt, då skulle jag bara säga, välkommen till klubben. Så ser livet ut.
Och jag tänker ibland att det här att tåla lite friktion, att bli, att ni vet, jag tycker livet slår ner mig. Ja, kom igen, upp igen. Ställ dig upp igen, ställ dig upp igen. Hänger ni med? Mm. Och jag tror att vi ibland hamnar i självömkan. Sorg är hälsosamt. Sorg handlar om att jag har upplevt en förlust och jag sörjer det. Självömkan handlar om att det är så synd om mig. Mm. När jag sörjer någon jag har älskat som på något sätt inte finns i min värld, då är det den person jag saknar. Självömkan handlar ju bara om mig själv och mitt. Du är ju lite äldre än några här inne. Inte gammal på något sätt, men när du kollar, en hel del i det här rummet är ju från millennialister, generation Snowflake. Alla tänker att de är en unik snöflinga, men man måste vara supervarsam så att den inte går sönder. Vad tänker du om den här generationen? Jag tänker att alla snöflingor smälter till vatten. Så unik är jag. Nu tänker jag bara tugga i det här nu då. Det finns, vad är det? 7-8 miljarder människor på den här planeten. Det finns ju inget jag kan som ingen annan kan bättre än mig. Mina fingeravtryck är unika. Aha, och vem har glädje av min tumme liksom? Allt jag har lärt mig, allt jag behärskar, allt jag kan någon annan bättre än mig? Jag kommer aldrig bli någon sorts olympisk mästare i löpning, för det var andra som sprang fortare än mig. Jag har försökt. Och kommer aldrig, hänger ni med? Jag kan liksom räkna upp det. Och så tänker jag, ja, men jag är en snöflinga och alla snöflingor smälter. Om jag tänker bakåt så vet jag ju vad mormor och morfar, farmor och farfar hette. Tänker jag en generation till bakåt, då vet jag inte vad de heter. Omvänt, om tre generationer kommer ingen att veta mitt namn längre. Hänger ni med? Mm. Och det du känner och tänker nu om 50 år är helt borta. Ja, men nu vill jag bara säga det. De är i kris här nu. Ja, det är bra. Nej, men jag tänker så här. Inse hur livet är. Vi lever här en kort stund. Sen är det över. Ja, men då vad är det som håller mig fast? Mitt svar är bara en enda sak. Gud. Vad är det som ger mig mitt värde? Det är inte mina unika egenskaper. Det finns så många andra som har dem så mycket mer. Utan jag skulle säga, det här är ett litet fint ord. Det, Gud har någon sorts affektionsvärde till mig. Vet, mina barn har ju, när de gick på dagis så ritar de ju porträtt av pappa. Så kommer man hem, man får någon sån här vaxkritemodell. Och man kan med föräldrarnas kärleksfulla blick inse att det är jag. Och så tittar man på sitt barn och säger, det är så vackert. Men man inser, jag kommer inte ens få pappersvärdet av den här teckningen på någon auktion. För ingen vill ha den här. Men hemma hos oss finns de där teckningarna i ram. Ni vet, fint uppsatta. Varför? För det är mitt barn som har gjort det av mig. Så värdet i teckningen är inte konstnärligheten, utan att det är mitt barn som har gjort det. Och därför är den här teckningen omöjlig att mäta i värde. Ditt värde består inte i din begåvning, din kompetens eller att du kan något eller att du gör något. Gud älskar dig därför att du är skapad som hans barn. Och när du är glömd i den här tiden, för det kommer vi alla bli, så kommer Gud aldrig glömma dig. Hela din existens, allt du är, allt du har, värdet av dig finns i Gud, min uppfattning. Och lyssna nu. Bara i Gud. Det vill säga, hur ska jag veta att jag är okej? Ja, men tittar du runt omkring dig så kommer du få veta att du inte är det. Tittar du på Instagram, Facebook, börjar jämföra, då kommer du inse att andra är snyggare, andra är bättre, andra är mer lyckade, andra har fler vänner. Ni vet, vart ska jag titta? I vems ögon kan jag inse att jag har någon sorts betydelse? Mitt svar, i Jesu ögon. Och bara i hans ögon. Och därför skulle jag säga det här att tro på Jesus, att komma till tro på Jesus, det är liksom inte något sånt där tillägg man kan ha. Ni vet, man tar en plusmeny på McDonald's och får lite extra. Jag skulle säga att det är liksom själshälsa. Hur kan man leva utan att tro
att en evig Gud har skapat mig. Vem är jag om inte denna Gud finns? Jag har ju ingenting. Och en historisk parentes. Hur ser rent konkret då? Man tänker att man matas av budskap hela tiden på Instagram och man jämför sig och man hör att man inte duger och man borde köpa en ny garderob och träna mer och se bättre ut och allt det här. Och så ska man också då försöka blicka in i Jesus ögon, som du uttryckte det, och få sitt värde därifrån. Hur gör man det rent konkret? Alltså man har allt andra som trycker emot och så ska man samtidigt bygga någon självkänsla som inte bygger på mitt utseende eller min talang eller min prestation. Hur går det till? Alltså jag tror också att det är en unik, det är lite unikt för alla människor. Men det jag har lärt mig är att det ofta går långsamt. Det vill säga det går inte fort. Vi lever i McDonald's-kulturen. Inbeställ, får det på 10 minuter, som någon sa som jobbar på McDonald's. Vi säljer inte mat, vi säljer tid. Det ska gå fort. Det går aldrig fort i Guds rike, det går långsamt. Men jag tror att det är det som växer långsamt som blir stabilt och hårt och stadigt. Det som växer fort går oftast av snabbt. Så jag tror att Gud arbetar med oss med helt andra tidsperspektiv än vi själva har. Sen skulle jag säga så här att min erfarenhet är att det är två saker som har haft betydelse i mitt liv och inte bara i mitt utan i så många andra människors liv. Det ena skulle jag säga är faktiskt Bibeln, det andra skulle jag säga är bönen. Och bönen är för mig inget annat än att gång på gång försöka lyssna. Gud, om du finns, om det här är sant, om det pastorn sa, om det finns någon verklighet i detta, hör av dig. Ge mig någonsin, tala in i mitt liv, jag är här. Och jag gjorde så här när jag kom till tro, för jag hörde ju dem säga då att ja, man ska be. Jag tänkte, okej. Jag böjer knä, för jag insåg, lägger jag mig i sängen då somnar jag. Så om jag böjer mina knän vid sängen, då vet jag vad jag håller på med. Det går liksom inte att... Så jag hittade ett sätt som var tillräckligt. Det var obehagligt så att man inser bara att nu är jag här, nu ber jag. Sen tänkte jag så här, jag ska be 30 minuter. Fram med klockan, 30 minuters bön. Första kvällen... Det säger väldigt mycket om vem du är som person också. Men, ja, men förlåt, gå vidare. Ni får ta det som det är, men det är exakt så. 30 minuter bad jag. Första kvällen funkar jättebra. Jag kunde upplysa Gud om tillståndet i mitt liv, familjens liv, hela världen. Nu vet, man bara går igenom allting och rabblar upp det här för Gud. Så kommer man tillbaka kvällen därpå och tänker, jag sa det här igår. Jag ska ju be 30 minuter. Jag har redan gått igenom att göra listan som Gud har. Ni vet... Check, check, check. Ja, tänker jag, vad ska jag säga nu? Men man ska ju ligga här på knä i 30 minuter. Kan ni tänka vad som händer dag 3, dag 4, dag 5? Man tänker, jag har sagt allt. Och man tänker, jag glömmer fort, men Gud är inte lika dement som jag. Han vet vad jag sa här om dagen. Vad ska jag göra nu? Och då... När jag liksom ändå, jag fattar det här beslutet, det säger mycket om mig. Jag tänker jag ska ligga här på knä och be till Gud 30 minuter. Jag hade klockan framme. Det här ska ändå göra susen, det har alla sagt. Och så tänker man, jag har inget mer att säga Gud. Du vet allt, du har hört allt, men här är jag. Om du finns Gud, här är jag. Tala till mig. Låt någonting hända med mig. Gör någonting i mitt liv. Och så låg jag där halvtimme efter halvtimme efter halvtimme. Och det som hände var ju att någonting faktiskt började hända i mig. Jag tror jag har berättat det här. När man böjer knä så där, så de första 5 minuterna, det här är min syn på saken, då kommer det, liksom ni tänker man, nu ska jag be till Gud, så kommer en fet kanin. Den hoppar fram så där. Så kommer en ännu fetare kanin som hoppar fram där. Den första kaninen säger, du har glömt att göra läxan. Jag måste göra läxan. En stor fet kanin hoppar rakt in i fönstret. Kommer nästa då, oh, just det, jag ska jobba i övermorgon, jag undrar om jag orkar. Så tänker man, nej, bort med de här kaninerna. Föser man bort, ni fattar att det är bild nu. Bort med kaninerna så. Jag blir lite hungrig. Det är inga riktiga kaniner, men det känns som kanin. Bort med dem, jag ska tala med dig Gud, här är jag. Så kommer nästa kanin, liksom bara hopp, hopp. Undrar om den tjejen gillar mig. Jag är bort med den, bort, ni vet. Jag inser att de där kaninerna, ni fattar att det är liksom tankar som hoppar fram. Ibland bästa dagarna så höll de bara på att hoppa 5 minuter. Någon gång hoppar de en kvart och i värsta fall hoppar de 30 minuter. Så, men jag tänker så här, låt kaninerna hoppa färdigt, få bort dem.
Alla tankar som kommer i kapp som du har samlat på dig under dagen. Låt dem hoppa fram, få undan dem lite och sen tänk bara, här är jag Gud. Och min uppfattning är att om det Jesus har sagt är sant och om det är som han säger så här, är någon törstig, kom till mig och drick. Den som tror på mig ska få dricka av levande vatten. Om det är sant och jag tänker, här är jag Jesus. Om det finns något sånt levande vatten, låt det komma ur mitt eget hjärta. Då händer det. Sällan så, ni vet alla de här, ett bibelord hoppar upp i Bibeln, det lyste och kom. Jag har aldrig upplevt det. Jag har bara läst den här boken framlänges och baklänges. Och det har sakta men säkert genomsyrat min själ. Mm. För det var det andra. Så jag låg där på knä och så då, när jag tyckte det var trögt eller kaninerna hoppade, då öppnade jag Bibeln. Så läste jag Bibeln och tänker, Gud, om det här är sant, tala till mig. Och jag läste bara små snuttar. Mm. Tre verser, om och om igen. Kunde läsa 3-4 verser vecka efter vecka. Jag tänker, någon mening ska det finnas i det här. Tala nu, Gud, jag är här. Så jag tror, ungefär som i alla relationer, att när man umgås i vardagen och allt rullar på, då händer det någonting. Men för att vardagen ska funka behöver man också den här speciella tiden. Mm. Så mitt tips till alla er som tänker, finns Gud, är det här sant? Ja, men ge en månad i alla fall. Tänk 30 dagar. Du kan tillbringa 30 minuter på knä, 30 dagar. Testa. Mm. Vem vet vad som händer? Mm. Det är ändå värt att säga, Gud, finns det någon sanning i detta? Och tro mig, det är faktiskt miljontals människor som har gått den här vägen. Mm. Om du, Gud, är levande och verklig, jag skulle behöva fatta det. Om du, Gud, har en tanke med mig, jag behöver höra den. Om du, Gud, vill forma mig, jag är här nu. Mm. Och min tro är att vi är alldeles för bekväma. Så vi liksom bara trycker bort det och säger, nu tar vi en fika istället. Mm. Så jag skulle vilja trycka på lite mer. På kvällsbibelskolan i måndag så sa läraren Stefan Gustafsson att vara en kristen är att böja sig 2 gånger. Först måste man böja sig från tanken att det finns en Gud. Jag är inte centrum universum. Och sen måste man successivt böja sig moraliskt. Alltså om man nu sitter då och de feta kaninerna har först undan och man hör Gud tala, då måste man ju också vara beredd på att det är inte allt Gud kanske säger som är superbekvämt där och då för mig. Alltså, vi letar ganska ofta efter den egna inre moraliska kompassen. Eller hur ska man göra i relationer? Hur gör man när man dejtar? Hur gör man på jobbet? Ja, men jag ska hitta det i mig själv. Det som känns bra för mig är rätt. Men om man tänker att man är en kristen så kan det ju vara så att Gud också har tankar kring hur jag agerar i olika situationer. Mm. Men jag tänker så här. Jag tänker att djupast sett är relationen till Herren, det är ju en kärleksrelation. Så älskade Gud världen att han gav den sin enda son. Mm. Och om man inte får smak på den oändliga kärlek som Gud ändå har till mig. Man kan höra folk säga, men Gud älskar dig. Det spelar ingen roll hur mycket jag än säger det om inte det slår ner i ditt eget hjärta. Men när det har gjort det, alltså när jag sakta men säkert ändå vågar tro att jag är älskad i Guds ögon. Oändligt älskad, helt obegripligt, men så är det. Inte därför att jag är fullkomlig utan därför att han älskar mig. Då blir ju väldigt mycket av detta på ett helt annat sätt än en sur farsa säger åt en att putsa skorna. Mm. Ni vet så här, du har inte städat på rummet. Och då inser man bara, jag blir bara upprorisk när det där kommer. Du vet, man kommer hem, jag är ju 50 plus och jag kommer hem till min mamma. Så tittar de på mig och säger, vad mager du har blivit. Så här, jag har aldrig varit fetare än nu. Någonting liksom, man hamnar i den här mamma-barn-rollen, känner ni igen det? Det känner ni inte igen. Men man blir lite provocerad för man känner att jag är ju vuxen nu faktiskt. Mm. Jag tänker den relation som Gud har till oss, den ger dig myndighet, betydelse, värde. Den ger dig förtroende, den ger dig allt. Så tänker jag utifrån den, om det sitter i mitt hjärta, så är lydnaden mycket mer en sorts ömsesidig lyhördhet och samverkan. Mm. Är det sant att jag får gå ditt ärende, Gud?
Är det möjligt att du kan använda mig? Helt ofattbart. Mm. Man känner sig bemyndigad. Fattar ni vad jag försöker säga? Men om man tänker, Gud är som en riktigt bitter rektor på skolan som man ska be om ledigt för att slippa det här plågsamma. Och man vet att man får nej redan innan man har kommit dit, men man är så illa tvungen att gå dit och bli förnedrad. Om det är den känslan man har inför Gud, och en del har ju fått den, för någon har sagt att sån är Gud. Min uppfattning är att nej, det är bilden i Bibeln av djävulen. Han kommer för att stjäla, döda och slakta, men på något sätt har man verkligen blandat ihop korten så att den som egentligen i Bibeln är djävulen har blivit Gud. Hänger ni med? Men så snurrigt blir det ibland för oss. Vi tror att vad vill Gud? Han vill ta ifrån mig all glädje, han vill göra livet surt, och så ska jag bli missionär i Afrika också. Ni vet, den känslan hade jag. Alltså, allt som är roligt, han vill nog att jag ska leva ensam resten av livet. Jag ska dessutom vara fattig. Har jag roligt, då är det förmodligen synd. Är jag lite för lycklig, då har något gått fel i mitt liv. Nej, men hallå, det är inte Gud. Det är den onde själv som försöker lägga det på det. Vad vill Gud? Gud vill ju att du ska på något sätt blomma ut fullt ut som han har skapat dig. Mm. Hänger ni med? Våga tro det. Mm. Och sen våga också tro att man blir inte en bra människa när man får allt man pekar på. Då blir man en värdelös människa. Motgångar, svårigheter, de är rätt nödvändiga för oss. De gör någonting bra med oss. Men tänk att det Gud vill är i längden någonting väldigt gott. Mm. Några förklarande frågor, eller några som har skickat in. Men om man inte vet vad man vill då? Du pratade ju inledningsvis om det här att Gud kör inte över din egen vilja, du skapar till hans avbild. Om man inte brinner för något, inte längtar efter något, hur tar man reda på då vad man vill? Hur börjar man brinna för något? Det där är egentligen en ganska allvarlig fråga, därför att alltså när jag hör det där, om det verkligen är så, då skulle jag säga, när du känner så här, jag har ingen lust till något. Det är liksom slocknat. Jag vill inte gå till skolan. Jag vill inte ha ett jobb. Jag vill inte hitta någon att leva med. Det är en ganska illavarslande signal på att du på något sätt, det är någonting i dig som inte riktigt mår bra, om man ska ta det hela vägen. Så jag tänker så här, när man tappar lusten till allt i livet, det är en sån här varningssignal om att du har pressat dig för hårt. Du har krävt för mycket. Det är liksom ditt inre system som säger, jag behöver få luft, jag behöver få vila. Den skulle du vara väldigt lyhörd för. Det andra jag kan tänka mig, det är ju att vi alla emellanåt, om man nu ska göra den lite enklare så här, jag vet inte vad jag vill. Ni vet, man går i gymnasiet och tänker man, vad ska jag bli? Ingen aning. Nej, men den osäkerheten kan man nog leva med ett tag. Och det här när man liksom har allt är möjligt och inget verkar möjligt, jag tänker, men det är inte så farligt heller. Mm. Utan man får tänka att Gud, jag är i dina händer. Det här kommer nog klarna förr eller senare. Mm. Ja, men vilken gymnasieutbildning ska jag välja? I mitt fall valde jag den med minst språk. För jag insåg att språk måste man plugga, och jag var osugen på att plugga. Så gjorde jag. Ingen rekommendation. Men ni vet, alltså man hittar ju en väg på ett eller annat sätt. Men i grunden tror jag man ska tänka, Gud, jag vilar i din hand. Det kommer att visa sig så småningom. Jag måste inte veta nu. Att kunna leva med osäkerhet, att kunna leva med ovisshet, det är också en del av att leva i tro. Alltså, jag ser inte, jag vet inte hur ska det här gå. Jag håller fast vid dig, Gud. Du kommer att leda mig genom det här. Och det är väl också ett sätt att mota oro. För jag tänker, oro växer ju fram ofta när jag är oviss och inte ser riktigt. Och så målar jag upp ett par olika alternativ. Och om jag inte väljer rätt nu, då kommer mitt liv bli förödande. Eller om det här blir fel med det här jobbet, då kommer jag hamna i total ångest och känna mig misslyckad. Och så målar man upp den här oron. Men att då välja tron som ett perspektiv, det tänker jag också är otroligt hälsosamt. Men de flesta människor är nog i grunden lite mer oroliga än trosfyllda. Och man får naturligtvis tänka, oron är ju ett sätt för mig att skydda mig från olämpliga situationer. Om det här händer, om det här händer, så jag går dit istället. Det är ett bra signalspår. Omvänt, allt för
positiva inställningar är ju också besvärliga. Ni vet, man lovar en massa som man inte levererar på. Men kanske handlar det om att också kunna hantera lite osäkerhet. För jag tänkte, när jag var ung så tänkte jag, om jag bara fattar de här besluten, vad jag ska plugga, vad jag ska jobba med, vem jag ska gifta mig med, då är all osäkerhet i tillvaron borta. Alltså då är det friktionsfritt, och så blir det ju inte. Nej. Vilken arbetsplats som helst har ju sina utmaningar, vilken utbildning som helst. Man är inte nöjd med alla kurser i den och så vidare. Så ska man på något sätt leva med den här spänningen. Och det är nog bara en del av livet. Så tänker jag också. Det var där jag menar att vi vet så lite. Ja. Och då fyller oron i glappet. Det jag inte vet, det fyller jag i med värsta tänkbara scenariot. En fråga bara till sist. Det är en person som berättar att han rör sig mycket och olika delar av världen och bott på massa olika ställen. Och så vill man känna sig hemma någonstans. Man kanske har flyttat till Stockholm från någon annan plats och så har man slått sig ner här och vill känna vänner och så. Men man känner sig liksom inte rotad någonstans. Hur kan man hitta hem oavsett hur tillvaron ser ut? Ja, men man får säga två saker och hålla balans på dem. Det första är att vi är alla faktiskt tillfälliga gäster här. Bibeln talar om oss som främlingar och gäster. Det finns ett sånt perspektiv i Bibeln. Det här att vi är faktiskt på någon sorts långsam genomresa i den här tillvaron. Människor vi känner, älskar, har omkring oss, tas ifrån oss. Allt förändras så. Så även om jag känner att jag har ett hem, så vet jag bara för tillfället. Det kommer att förändras. Det är det ena perspektivet man ska ha med sig. Det finns något tillfälligt över alla hem vi bygger på den här planeten. Det andra, det är att ett hem är ju någonting jag själv är med och formar. Det vill säga, det hem jag bor i, hur blev det ett hem? Jo, det blev det ju därför att jag tillsammans med Helena bestämde oss för att det här är hemma nu. Man fattar vissa beslut om att här hör jag hemma. Och jag tror att det svåraste med att bilda ett sånt hem, det är att göra begränsningarna. Ni vet, om man tänker alla sådana här som aldrig lyckas hitta någon att gifta sig med. Ibland tänker jag, du måste ju bara bestämma dig. Och det innebär ju oftast att stänga en massa dörrar. Så man behöver inte dejta 300? Jag såg ju den frågan på ditt papper, Erik. Nej, jag tror inte det. Utan någonstans, jag läste ett bibelord här om dagen i Apostlagärningarna 17, där det står att Gud har bestämt de gränser inom vilka vi ska bo. Nu, det handlar om något helt annat, men då tänkte jag så här, det finns gränser för mitt liv också. Jag kommer aldrig besöka varje plats på den här planeten. Jag är gift med en kvinna och jag hoppas resten av mitt liv. Så kan hon gifta om sig när jag har dött. Men alltså, hänger ni med? Det inser jag. Det finns gränser runt mitt liv. Och en del människor säger, åh vad hemskt. Nej, säger jag, det är det som gör att jag har ett hem. Och då handlar det om att faktiskt vara rädd om de här gränserna. För en del tänker, men gränser vill man resa över. Nej, vissa gränser ska man inte resa över. Utan man ska säga, det är de här gränserna som ger mig ett hem, ett liv, en familj, ett värde, ni vet. Hänger ni med på hur jag tänker? Och så tänker man, när man är ung, då är det verkligen läge att utforska. Alltså, vart ska jag bo? Vad ska jag göra? Men så småningom så handlar ju valen om att börja begränsa. Och det är då jag inser att en del människor har väldigt svårt att begränsa. Man vill leva gränslöst. Och då tänker jag, ja, då blir man hemlös. Hängde ni med? Det var en lång tanke. Så jag skulle uppmuntra flera av er som har kommit lite upp i livet nu då, så här att, ja, vem ska jag gifta mig? Men fatta ett beslut, håll fast vid det. Sätt en gräns, lev innanför den. Och njut av den glädje som kommer av att du vet att detta är ditt liv. Jag har ju 4 barn. Jag har ju någon gång berättat att när de föddes så tänker man, jag undrar om de ska bli Nobelpristagare. Ja, med tanke på mina gener och min fru. Det är ju helt fantastiskt. Ni vet, livet är allt. Och sen när de blir lite äldre så tänker man, åh, ingen sitter inne i alla fall. Än. Nej, men lyssna här. Så man anpassar sina förväntningar. Ja. När allting är öppet är allting möjligt. Och så till sist så tänker man, jag är så tacksam för mina 4 barn. De är ju helt unika individer med helt unika gåvor. Jag kommer aldrig få några andra barn än de 4.
Så vad gör jag då? Jag håller fast vid dem. I vått och i torrt. I alla lägen. Hänger ni med? Och så inser jag en del föräldrar har svårt för det. De låter sina barn veta att de vill ha haft andra barn. Det är förfärligt. Men så där har jag hört människor som gifter sig med någon eller lever med någon. Och sen låter man veta den man lever med att jag önskar att du hade varit någon annan. Hänger ni med? Det är ju lika förfärligt. Alltså livet vi får ska vi ta emot som en nåd och en gåva. Och det är, Gud har fastställt gränser inom vilka jag ska leva. Hänger ni med på hur jag tänker? Då tänker jag så här att det är det som gör att jag har ett hem. Det är det som gör att jag känner att jag har en familj. Det är allt det som är värt som gör att jag har rötter. Det kommer ur den här begränsningen som jag tror man ska ta emot med tacksamhet. Det är helt emot vår kultur. Vår kultur säger, vill du något, gör det. Åk någonstans, bara fixa det. Vill du skilja dig, skilj dig, flytta ihop med någon annan. Du vet inte förrän du har testat. Så tänker jag, nej, det där är hemlöst. Det blir hemlöst. Någonstans behöver jag säga, här är gränser för mitt liv. Det är det som gör att jag har en familj, ett hem. Det här är jag. Ja, men allt du aldrig har fått uppleva, det är helt fint. Det här har Gud gett mig. Hänger ni med på den där? Ja, det är begränsningar som man också tänker, Gud har gett mig det här, vill jag verkligen vårda. Vi kunde lyssna mycket längre, men tiden börjar rinna ut. Tyckte ni det funkade, formatet? Bra, då kör vi nästa vecka också. En liten undersökning då. Hur många tycker att vi kör ett samtal nästa vecka också upp med en hand? Bra, vi säger att det var 99%. Innan vi ger Niklas en applåd, tack för alla frågor, så tänker vi att vi ger en liten applåd för hans uttömmande svar. Vi gör det nu. Och sen tänker vi att vi fortsätter den här gudstjänsten med att Niklas ska ge en liten kort intro till bönen och lovsången som vi avslutar varje gudstjänst med. Vi ber en bön först. Jesus, du ser det här samtalet vi har haft och du ser alla frågorna. Jag ber om att den som sitter här och känner att man fick någonting, så ber jag att man inte ska släppa taget om det, utan att du ska påminna om det. Vi tackar dig också för att vi får tillhöra en kyrka där man kan resonera om saker. Vi inser att allt inte är självklart, men tillsammans kan vi tillsammans samtala om och försöka utforska vad är det bästa sättet att leva ett liv. Hur kan vi bli mer lika dig? Hur kan vi få betyda någonting för vår omgivning och för den här staden? Tack för den här kvällen och tack för den här möjligheten. Amen. Hörrni, jag skulle bara vilja